jättemycket. Tack, det är kul att vara här. Jag har aldrig varit här förut på SLU. Fräscht ställe tycker jag. Nybyggt sådär. Ja, först några ord om de här böckerna som Elin nämnde. Alltså, det är så att jag har skrivit två böcker tillsammans med andra personer där de här frågorna tas upp. Den första kom väl för en kanske 4 år sedan. Det var en bok med Joakim Sandberg som hette Hur bör vi handla? Och där tar vi bland annat upp vad vi tycker är 3 gigantiska etiska utmaningar för vår tid. Alltså, det första är det med fattigdom och förtryck av människor, va? Och den andra är djurens välfärd och den tredje är olika typer av miljöfrågor. Och sen diskuterar vi vad 3 typer av aktörer kan och bör göra åt de här problemen. Och det är då individer, stater och företag. I den boken så skrev Joakim Sandberg kapitlet om individens ansvar. Det är bra att känna till det. För att han driver en oerhört hård och skeptisk linje och menar på att vi har i princip inget ansvar alls som konsumenter till exempel. Och så, va? Därför att vi inte kan påverka någonting som individer. Det var hans tes. Va? Så sen fick jag möjlighet att skriva, när vi skrev en ny bok då. Förra året skrev jag en bok med en statsvetare som heter Göran Lust Otterström som heter Klimatetik. Och då skrev jag kapitlen om individens ansvar och låtsas då i alla fall ha en lite mer positiv och aktivistisk inställning än vad Joakim hade. Alltså. Det är ju så att man låtsas ju mycket i de här sammanhangen, som ni kanske vet. Det är ganska roligt då, när man lyssnar på Johan Rockström och sådana här personer uttala sig i media och Svante Axel och sådana här, så är de alltid mer positiva och optimistiska i sitt budskap än vad de egentligen är. Och det känns liksom som att det måste man vara på något sätt. För att då ökar man chansen lite grann att något ska hända. Intressant. Okej, så ligger det till. Så att jag kommer att, när jag pratar om individens ansvar. Om ni nu råkar ha läst den här första boken. Alltså, så ställ inte mig till svars för att jag är inkonsistent eller så. Jag är inte det. Utan det är bara jag och Joakim som har lite olika åsikter. Okej, sen är det en annan liten sak här då. Att få komma hit är ju en stor ära. Och jag tror ju att många av er vet ju jättemycket mer om de här sakerna än vad jag vet. Så jag kan hamna i den här situationen kanske möjligen att jag är rädd för att säga saker som är alldeles för självklara för er. Så därför kanske jag drar igenom vissa saker jättefort. Bara för att inte framstå som en som säger massa så här superlätta saker att förstå på. Men jag förutsätter att alla känner till, jag ska inte prata så mycket om andra miljöproblem förresten, men det kan vi gärna ta i diskussioner kanske. Va? För att detta är ju, jag kommer ju bara att prata om klimatproblemet och det är ju ett väldigt speciellt problem. Det skiljer ju sig från andra miljöproblem på många olika sätt. Inte minst på grund av att det där, ska vi säga, det citat oansvariga beteendet får ju effekter som är mycket mer spridda i tid och rum än andra typer av miljövårdligt beteende som träffar mycket mer lokalt. Man önskar ju nästan att koldioxid vore giftigt alltså. Så att man fick starkare incitament att verka lokalt kanske. Jag menar inte vad jag sa. Inte att det blir giftigt över en natt. Det vore hemskt. Ja. Hur som helst. Om vi börjar med klimatproblemet så förutsätter jag att ni känner till det ganska väl. Det är ju så att det höga utsläpp av växthusgaser leder till global uppvärmning. Vilket i sin tur leder till en massa klimateffekter som kan komma att påverka framtida generationers människor och djur väldigt, väldigt negativt på olika sätt. Det är väl inte så många som kommer att tjäna på de där klimatförändringarna. Men det finns ju små fickor så att säga, där folk kommer att köpa. Och sen vet ju alla om att de rika släpper ut mycket mer. Och att det är de fattiga som drabbas i högre grad. Och att det kan vara illa. De här scenarierna, ni vet också att de här framtidsscenarierna, de blir ju värre för varje år. Alltså. Det är också värt att ta med i beräkningen och så. Men som sagt, vi ska inte uppehålla oss i detta. Ni vet att det här är ett stort problem. Ni vet att det kan bli katastrofala konsekvenser av det.
Det behöver vi inte säga så mycket mer om kanske. Vad som behöver göras kanske är lite mer oklart då. Men det är i alla fall helt klart. Man brukar ju prata om de här, när man pratar om klimaträttvisa exempelvis, så brukar man ju prata om tre stora klimatplikter. Framförallt två då, va? Som är knutna till tre olika saker som behöver göras då, va? Den första är ju då det man kallar för mitigation. Alltså att vi måste minska de totala utsläppen ganska dramatiskt. Men vi kanske också måste typ plantera mer skog och sånt där, så att mer koldioxid och mer växthusgas kan absorberas. Vi behöver, sen är ju problemet så långt gånget redan att det kommer att behövas anpassning eller adaptation i ganska hög grad. Och sen kan det bli aktuellt ganska snart också att börja betala ut kompensation till klimatförändringarnas offer. Även om det finns svåra kunskapsfrågor här. Det finns ju till exempel en del som hävdar att de här oroligheterna i Syrien startade med klimateffekter, va? Men det går ju aldrig att leda i bevis att så var fallet. Annars skulle man kunna hävda att det där med att världens rika länder tar emot syriska flyktingar exempelvis, de är att jämställa med klimatflyktingar då. Och vi har en omfattande plikt att göra det där, som kompensation för det vi har ställt till med. Men det där kommer nog inte att... Jag vet inte om den här typen av resonemang skulle få gehör i nuläget. Ja, sen vet alla då att de totala utsläppen måste minska radikalt. Jag vet inte, nu har jag dragit till med 1-2 ton per person och år här. Det är möjligt att det finns lite andra bedömningar. Men ni vet ju också då kanske att räknar man produktionsbaserat så ligger Sverige på 7 ton idag. Räknar man konsumtionsbaserat ligger på över 10. USA ligger på 18 tror jag man räknar produktionsbaserat. Kina ligger på 4-5 och så vidare och så vidare, va? Och det här måste ju då ner till kanske de nivåer som Indien ligger på idag ungefär. Har ni varit i Indien nyligen? Då vet ni att en väldigt stor del av Indiens befolkning går och bär ruskigt mycket. Och gräver diken och sådär, även om det finns maskiner som skulle kunna tillgå sig. Och sen är det så att de rika länderna måste bära bördorna. Det finns också en väldigt stor enighet om det. Det finns däremot inte lika stor enighet om exakt varför vi måste göra det. Det finns ju tre olika principer man brukar hänvisa till i de här sammanhangen. När man försöker argumentera för att de rika länderna bör göra mer. Det ena är ju den här polluter pays principle. Som säger att den som har ställt till med eländet ska städa upp. Den andra principen man brukar hänvisa till, det är ju the ability to pay principle, APP. Och den tredje är the beneficiary pays principle. Att den som har dragit fördel av de aktiviteter som har gett upphov till de här utsläppen bör betala. Och så kan man liksom hålla på och så blir det lite olika krav som ställs på olika länder beroende på vilken princip man utgår från. Men det är ju i princip samma länder som pekas ut genomgående. Det finns lite sådana här variationer. Man skulle till exempel kunna hävda att de gamla öststaterna, de har ju väldigt låg ability to pay, men de har varit med och orsakat problemet. Till exempel. Då skulle den ena principen peka ut dem, en annan inte. Det här kan ju jämställas med ett helt annat problem på det globala rättvisområdet. Om man nu vill hänvisa till historiska principer där. Då är det ju många som hävdar i så fall att kolonialmakterna har ett större ansvar för att ställa saker till rätta. Men om man är i Portugal så kan man liksom inte med och kräva. Det är ju som Västeuropas fattigaste land sedan lång tid tillbaka. Det är att jämställa med öststaterna. Sen har vi det där med teknologiska framsteg, att de är otillräckliga då. Det vet inte jag om ni hyser samma... Det kanske finns folk här som är mer teknikoptimistiska än så. Som tror att det går att lösa med teknologiska framsteg enbart. Alltså. Är det någon som vill ta den? Jag kan bara säga så här, varför jag inte tror att det går. Jag bygger inte på...
några omfattande undersökningar, utan jag bygger faktiskt på anekdotisk evidens här i hög grad. Det finns ett projekt, eller det fanns ett projekt. Chalmers hade ett intressant projekt som hette The One Ton Life Project. Har ni talat om det? Där man försökte på... man gjorde allt man kunde för att hjälpa en testfamilj som bodde någonstans utanför Stockholm, alltså att sänka sina utsläpp till från 7 ton där de låg ungefär till 1 ton. Därav namnet då, One Ton Life Project. Och då gav man dem all modern teknologi som man bara kan tänka sig alldeles gratis. Alltså elbil från Volvo och sån här klimatsmart hus och de mest energisnåla vitvarorna och allting, va? Och så coachade man dem och lärde dem saker och berättade hur de skulle göra och sådär. Och vad som hände där, det var att de kom ju ganska lätt ner till 2,8 ton tror jag. Med hjälp av teknologiska förändringar och vissa livsstilsförändringar. De var ju tvungna att äta kött för att komma ner till 2,8. Och då räknar man ju precis konsumtionsbaserat då. De var också tvungna att sluta flyga helt och hållet. Sådär. Men de tyckte inte att det var någon större uppoffring. Sen började de här riktigt tuffa uppoffringarna då. Och så lyckades de slutligen komma ner till 1,5. Och då räknar man ändå inte våra gemensamma utsläpp. Alltså den gemensamma infrastrukturen. För att komma ner till 1,5 så fick de liksom sluta gå på restaurang. Och de fick sluta resa överhuvudtaget och så. Och de fick börja ha medhavd vegansk mat till jobbet och sådär. Sen tror jag man kunde mikra den. Men det var på gränsen kanske. Nej, så alla sådana här små berättelser, det visar ju att det är väldigt, väldigt svårt att enbart med hjälp av teknologiska framsteg komma ner tillräckligt låga utsläppsnivåer. Så därför så krävs det väl då förändringar även av någon slags livsstilskaraktär. Det är väl kontentan. Så detta behöver göras då alltså. Utsläppen måste minska. Det måste åtminstone till viss del ske med hjälp av livstidsförändringar. Och framförallt hos människor som lever i lika länder. Sen kommer ju dagens centrala fråga då. Det är nämligen, vem ska göra vad? För det är ju som här väldigt många världsproblem. Va? Det finns ju två väldigt distinkta frågor här man måste skilja noga på. Dels det som vad som behöver göras totalt sett och sen vem som ska göra vad. Och den här vem som ska göra vad-frågan, det är ju den kan ju formuleras i ansvarstermer då. Vem har till exempel, som Elin sa i början, vem har det största ansvaret till exempel? Självklart kan man ju tycka då att alla har ett ansvar, men att det är olika stort då. När vi pratar om ansvar i det här fallet så är det väldigt viktigt att notera att det finns, man brukar ju skilja mellan, beroende på hur man räknar, 4 eller 7 eller 9 typer av ansvar. Men här handlar det ju om ett så kallat prospektivt moraliskt ansvar eller ett förpliktelseansvar. Det är det där ansvaret som man brukar hänvisa till ibland i professionella sammanhang när man säger att Cecilia som är prefekt har ansvar för det och det och det och det. Har du ansvar för institutionens ekonomi? Ja. Gör du, va? Ja. Elin har ansvar för att den här föreläsning skulle äga rum och så där. Sen om det skiter sig, då kan man ju hålla folk ansvariga för det som har hänt. Kanske till och med utdöma olika typer av straff och sanktioner och så. Men då kallar man ju det för retrospektivt moraliskt ansvar. Jag kommer inte att ta upp det där retrospektiva moraliska ansvaret alls här. Om det inte blir snack om de här tre principerna som jag nämnde i början. Va? För att det finns ju en princip, den här polluter pays principle till exempel, som säger att ungefär säger den, det finns lite olika, där finns olika tappningar, men den säger ungefär den här principen att på grund av att jag är retrospektivt ansvarig för en viss mängd utsläpp så är jag därför prospektivt ansvarig att ställa saker till rätta. Så det finns ju ett samband mellan de olika formerna av ansvar. Okej, så att ja, ta mikrofonen här då. Jag tänkte just på det här med polluter pay principle kontra de andra. Ja. Är det just den här polluter pay principle som på något sätt är implementerad i lagstiftning? Eller,
och de andra inte? Eller hur ser det ut? Liksom? Hur de tillämpas idag, tänker jag. Ja, så man kan säga så här, nu får andra hjälpa till att fylla i om ni kan något om detta. Men polluter pays principle, det var ju från början en princip som skulle gälla på miljöområdet i stort och framförallt för företag då, va? Och där finns det ju implementerad. Alltså att företag som har skitat ner ganska mycket har ett juridiskt ansvar att ställa saker till rätta. Men när man tar den här principen och för över den till klimatområdet, alltså, då blir det helt andra tidsperspektiv och det blir helt andra överväganden som måste in i bilden och så. Och det som är en stor diskussion kring detta, det är ju det där med om man ska dra en 1990-gräns eller inte. För att som jag sa, den här principen kommer i åtminstone två varianter. Den ena varianten säger ju att den som är kausalt ansvarig för klimatförändringarna ska betala mest. Det vill säga att den som har orsakat problemet, va? Den andra varianten säger att det är den som är ansvarig för problemet som ska betala mest. Och då brukar man ofta kräva något mer av retrospektivt ansvar än att man bara var orsaken till det, va? Man måste ha vetat om vad det man gjorde kunde kanske leda till. Och då brukar man säga så här att ja, det kan man inte... Man kunde inte kräva det av de här centrala aktörerna att de visste någonting innan 1990. Så då skulle man kunna säga att det är bara de utsläppen som har ägt rum efter 1990 som ska räknas då. Inte det ena princip. Okej, okay. Ska vi gå vidare? Okej, okay, så vad jag tänkte göra nu då, det är att diskutera vem som ska göra vad frågan. Och då tänkte jag fokusera på lite fyra olika typer av aktörer. Det blir ju mest det här med individer. Vad man bör göra som individ eller vilket ansvar man har som individ. Men det intressanta är ju också frågan om vilket ansvar stater har. Och företag och myndigheter. Så att nu kommer det bli väldigt mycket mer bilder på individer. Men det behöver inte betyda att vi pratar mer om individer. Vad vill ni att jag pratar mest om? Ska jag... Ungefär 40 minuter kvar. Ska det bli... Vill jag ha mest individansvar? Eller vill ni ha mest statligt ansvar? Eller mest företagsansvar? Eller vad ska det vara? Det finns ju mest att säga kanske om individer, va? Förstås, men... För stater också intressant. Ja, men jag försöker sprida ut det och ta lite av varje då. Helt enkelt. Ja. Om vi börjar med frågan om individens ansvar då, så tycker jag ju att det finns... den kan formuleras ungefär så här, den frågan då, va? I vilken grad är vi skyldiga att minska våra egna utsläpp? Och i så fall, och varför? Det är en fråga, va? Vad behöver vi göra i övrigt är en annan fråga. Det kan ju vara faktiskt så att den här... plikten vi har att minska våra egna utsläpp, om vi alls har en sån plikt. Joakim och Walter Sinnott Armstrong och andra anser ju att vi inte har det, alltså. Eftersom bör implicera kan, och vi kan inte. Vi kan minska våra egna utsläpp, men vi kan inte åstadkomma någon värdefull förändring genom att göra detta. Så därför är allt ansvar som finns på denna arenan är kollektivt i sin natur. Och sen får man ett hiskligt jobb då att översätta den här idén om ett kollektivt ansvar till vad man bör göra som individ. Men den väg man oftast tar då är att man säger att ja, vi är kollektivt ansvariga för att minska utsläppen. Vi är inte ansvariga som individer för att minska utsläppen. Men däremot är vi som individer skyldiga då att bidra till kollektiva lösningar som sätter press på oss alla så att vi kollektivt minskar utsläppen. Är med? Så att då flyttar man individansvaret till en slags ansvar för att man ska vara politiskt aktiv och gå med i olika organisationer och sådär. Så det är väl det mest uppenbara svaret på fråga två där, va? Att vi bör verka för att olika typer av kollektiva lösningar kommer till stånd. Okej, okay, om vi börjar med den första frågan. Hur svårt kan det vara? Nu har jag redan berättat om One Ton Life Project, så det hoppar vi över. Då tar vi det praktiska problemet då. Det finns ju
Det finns ju, det talas ju i de här sammanhangen ibland att det behövs en ny etik. Och det kan man ju tycka är helt korrekt. Det är i alla fall så att i alla fall vår vardagsmoral och de här klassiska etiska teorierna som finns på området, va? De har ju väldigt, väldigt svårt att förklara varför vi ska minska våra utsläpp. Det verkar ju som att vardagsmoralen ger ju fritt fram nästan, va? För att vi flyger när vi har lust med det, och vi tar bilen till jobbet när vi har lust med det, och vi grillar varje kväll hela sommaren lång om vi har lust med det. Det är ingen av oss som tycker att man begår något allvarligt moraliskt fel om man gör de här sakerna, utan folk som har drillats i grön etik då, som kanske har fått en annan magkänsla då, va? Men så frågan är, finns det någon ny etik som kan både förklara varför det är fel att göra sådana saker, om det nu är fel, och det kanske till och med också motivera oss att börja handla på ett annat sätt? Den här frågan måste ju skiljas från, tycker jag då, en annan fråga som rör behovet av en ny etik. Och för jag tänker ju så här, jag kan ju redan nu flagga för att jag tycker att det är mycket, mycket viktigare att man engagerar sig politiskt än att man håller på att pilla med sitt egna konsumtionsbeteende och så. Men man kan ju också tänka så här, vad är det för, krävs det inte en ny etik också för att vi ska ställa oss bakom en sån här radikal klimatpolitik? För man kan tycka, det kan ju vara så att våran befintliga etik, vad det nu är, det är inte bara att den inte räcker till för att motivera oss att minska våra egna utsläpp. Det räcker inte heller till för att få oss att rösta på det parti som har den mest radikala klimatpolitiken. Nu är det andra frågor som har kommit i vägen lite grann, med handskakningar och... Visst är den fin, den hälsningen? Jag har faktiskt börjat med den. Det är också bra i förkylningstider, tror jag, att hälsa så. Men på alla då förstås, både kvinnor och män. Men det där får ju inte komma i vägen naturligtvis. Så. Finns det en sån ny etik? Det är väl det som är frågan då, vad gäller individansvar, tycker jag. Och vad en sån etik i så fall kan åstadkomma. Jag tänker mig att en ny etik skulle egentligen behöva göra tre saker i idealfallet, i drömfallet så att säga. Det ena är att den kan hjälpa oss att följa klimatvänliga lagar och förordningar när de väl finns på plats. Jag tror att vi i Sverige redan har den etiken som krävs för det. Vi är solidariska och lojala och laglydiga och vill helst inte vara fripassagerare. Sen har vi det andra jag nämnde, vilken etik, vad är det som krävs för slags förändringar av vår moraluppfattning för att vi ska kunna ställa oss bakom en progressiv miljöpolitik? Och det tredje då, vad krävs för att vi själva ska leva mer klimatsmart i väntan på en mer radikal klimatpolitik då? Om vi börjar med den här frågan så tänker jag som sagt att vi redan har en sån etik. Vi har inte så mycket att säga om det. Är det någon som vill fråga eller kommentera något på detta? Ja, jag tyckte det var en fråga som rörde dig själv som var lite intressant när du började med att säga att vi håller oss med lite låtsasetik här. Nej. Du använder det ordet. Ja, när du pratade om Johan Rockström så sa du att så gör jag också. Jag pratar också lite mer positivt om de här sakerna än vad jag tänker om dem. Ja, det kommer sen. Du sa det? Ja. Men jag har inte gjort mig skyldig till detta ännu. Jag vet inte ens om jag kommer göra det här idag. Nej, men jag tyckte det var ganska intressant. Därför att på något sätt så speglar ju det hela det individuella dilemmat. Därför att om man inte tror att det finns tekniklösningar som räcker, så behövs det ju någon slags, vad ska vi kalla det, transformativt mod eller något. Och säga att vi på samhällelig nivå så är ju alla att vi så är ju begreppet för det här hållbar utveckling. Om vi inte bekänner oss till det så får vi inga forskningspengar, och alla kommuner och alla organisationer har det på sin hemsida och så. Fast tvivlet på det blir större och större. Och då måste det ju till slut bli ett etiskt problem att prata om det, om man inte tror att vi är på väg åt det hållet. Alltså, ja, man kan ju vi värjer oss mot dystopin.
Men man kan ju också tro att vi är på väg åt rätt håll. Jag tycker att vi är på väg åt rätt håll. Okay. Jag tror att det går alldeles för långsamt. Alldeles för långsamt. Ja, är det rätt håll då? Ja. Då skulle man inte kunna skynda på det genom att ta bort låtsasetiken och säga att vi är på väg åt fel håll. Det går alldeles för långsamt. Ja, det kan man också säga. Så skulle vi slippa vara instängda i den här containern där den enda tillåtna tanken är att ja, men det är ändå hållbar utveckling. Vi är på väg åt rätt håll, men det går för långsamt. Så skulle vi få ett mer transformativt mod och få alla att tänka att vi behöver faktiskt ändra det här samhället i grunden, produktion och konsumtion. Ja, men jag tycker också eftersom det kan gå så fruktansvärt illa som det faktiskt kan gå. Själv var det en väldigt viktig upplevelse för mig när jag läste den där Mark Linas bok 60 Degrees. Han har ju läst den någon av er. Där det finns liksom ett kapitel för varje grads temperaturökning och vad som kan komma och ske då. Nu är den i sig gammal, den är 6 år gammal. Men det räcker ju med att läsa en sån bok för att man ska förstå att det kan gå väldigt, väldigt illa. Och då kan man ju faktiskt inta ett förhållningssätt som Sartre och Camus intog för 70 år sedan eller så, va? Man behöver inte hoppas för att företaga sig något, skriver Sartre i Existentialism och Humanism. Alltså, kort sagt, man måste liksom, anständigheten kräver att man liksom kämpar på som om det vore möjligt, även om man inte kanske tror att det är så himla sannolikt. Möjligt är det ju. Men det här ger upphov till ganska svåra frågor som jag tror att Per kan kasta mycket ljus om under eftersittningen, eftersom Per är en hejare på risk. Det är därför du är här, va? För att du är en hejare på risk. Det var så du kom hit. Och det är klart, det finns ju mycket att säga kring det här med det möjliga kontra det sannolika. Och när det är lämpligt att tänka i möjlighetstermer kontra sannolikhetstermer och så. Man kanske kan tycka att det inte är så sannolikt att vi kommer att klara av biffen, men det är ju ändå möjligt. Alltså. Det kanske räcker ibland för att agera. Alltså. Nu får vi gå vidare. Är det någon som har någon fråga på just det här? Den etik som krävs för att följa klimatvänliga lagar och så där, när de väl finns på plats. Här finns det en motsvarande fråga som jag inte tänker säga någonting om på internationell nivå. Och det är ju den etik som kan få en nation att följa klimatavtal när de väl finns på plats. Och där har vi sett att det fallerar i många länder. Jag vet inte om hur många länder det var som följde Kyoto. Det var inte många fall. Jag vet att Spanien i fall som skulle minska sina utsläpp höjde de med 50% under den här tiden. Och så. Men Sverige var ju så här duktiga och skötte sig. Och det gör vi även i biståndsfrågan. Ni vet de här millenniemålen som ålade alla rika länder att betala 0,7% av sin BNI i bistånd. Det var bara 4 länder i världen som levde upp till det målet alltså. Däribland Sverige. Så för oss är det ju lite självklart att den här etiken finns på plats. Alltså då. Men i större delen av världen så finns den ju liksom inte på plats. Och det handlar ju delvis om, tror jag, bristande tillit. Jag har hållit på även ganska mycket med lyckoforskning. Och ni kanske känner till att Sverige ligger ju i tätgruppen tillsammans med andra nordvästeuropeiska länder. Och en vanlig förklaring till det är liksom att det är just att vi har den här utbredda tilliten. Att det är en nyckelfaktor då. Till varandra och till våra institutioner. Så slutparentes. Vilken etik kan möjliggöra en progressiv miljöpolitik då? Här tror jag att det behövs 2 moraliska förändringar. Det ena är att vi blir mycket mer opartiska i vårt moraliska tänkande. Nu är ju svenskar internationellt sett redan relativt opartiska. Men vi behöver bli ännu mer opartiska. Det vill säga att vi behöver kanske frångå våra liksom lite så här. Alla har ju nationalistiska sentiment, så även vi, va? Det vill säga vi lägger mer vikt vid våra egna landsmäns välfärd. Och en främlingars välfärd, vi lägger också mer vikt vid välfärden hos de som lever nu än välfärden hos de som kommer att leva sen. Vi lägger mer vikt vid mänsklig välfärd än djurvälfärd och så vidare. Och detta är det man kallar för partiskhet då. Men om vi kunde bli lite mer opartiska och lägga lite mer vikt vid
andra världens fattiga människors välfärd och framtida generationers välfärd, då skulle man kunna bana väg för lite mer radikala policybeslut. Och samma sak, och den här andra punkten, den kanske redan är på plats här. Alltså. Många av oss kanske är beredda redan idag att göra vissa uppoffringar om alla andra också gör det. Men då måste det finnas någon som garanterar att det sker. Och det är egentligen bara politiken som kan göra det. Behöver vi säga någonting mer om vår antipati mot att vara en sucker? Jag vet inte om ni har någon sån antipati mot att vara en sucker. Jag har det absolut. Det värsta scenariot är att man slutar flyga och så fortsätter alla andra att flyga. Liksom. Vilken förlorare man är då. Ja, sen har vi den här svåraste frågan. Då. Och nu har jag dragit halva föreläsningen gått. Och nu kommer vi in på själva frågan. Då. Vilken tid kan få oss att själva leva mer klimatsmart? Den här frågan är ju då, det är ju egentligen det som är frågan om individens ansvar idag då. För, alltså, har vi ett ansvar idag för att bidra till minskade utsläpp genom att själva minska våra utsläpp i avsaknad av en radikal eller progressiv klimatpolitik? Och vad kan man i så fall ge för skäl för det? Så det är ju här jag skiljer mig från Joakim dåligt grann, kan man säga. Att jag har försökt att liksom gå igenom, som skanna den etiska litteraturen och i jakt på sådana här tänkbara skäl till att vi faktiskt bör minska våra utsläpp. Trots att det inte gör så stor skillnad i det på hela taget. Och då har jag tänkt mig att det finns tre sådana här, i boken går igenom sex olika förslag, men jag anser att det finns tre möjliga skäl då till att vi kanske bör minska våra utsläpp. Även om det inte gör så jättestor skillnad. Det första är då det här med kantianism och regelutilitarism. Eller om man så vill. Det finns en närliggande teori som kallas för fair share-teorin. Det är att alla bör dra sitt strå till stacken. Man bör göra sin andel på något sätt. Vi vet vad som behöver göras. Och då kräver moralen av mig att jag gör min del, även om andra inte gör sin del. Det är ett resonemang man kan ha. Sen är det ju förstås, det är väldigt svåra etiska frågor. Vad ska man göra när andra inte gör sin del? Och ska man verkligen göra sin del när andra inte gör sin del? Och så? Alltså man kan ju bli väldigt rigid i sina såna här göra sin del resonemang. Få av oss skulle väl tycka att anta att vi är två stycken som går förbi en damm och så håller två barn på att drunkna där. Och så tycker jag då att då har jag ansvar för att rädda ett av de här barnen. Och då gör jag min del, då räddar jag det här barnet. Och så går den andra personen bara förbi. Att jag i det läget skulle säga så här då att jag skiter och räddar det andra barnet, för jag gör min del. Det är ju ganska omänskligt. Så att i det fallet så kanske jag ska göra mer än min del. Men i andra fall så kanske inte alls behöver göra min del, eftersom andra inte gör sin del. Vilket gör att det blir resultatlöst om jag gör min del. Sen finns det här med att bidra till en bättre värld-resonemang. Nu är ju det ironiska här, det är ju då att Joakim, som då får representera den här skeptiska inställningen då till de här frågorna, han försökte att precis utifrån de resonemangen visa att vi inte har någon plikt att minska våra egna utsläpp. För att vi kan inte bidra till en bättre värld genom att minska våra egna utsläpp. Det var hans poäng, va? Men jag har en idé om att det kanske går om man räknar på ett annat sätt. Och så har vi föreställningen om moralisk nedsvärtning. Det där med moralisk nedsvärtning, Det är en gammal tanke som har använts då och då genom historien på ganska läskiga sätt. Men jag tycker man kan damma av den föreställningen och låta den komma till rätta här kanske. Så vi börjar titta lite grann kort på de här tre då. Regelutrymme påbjuder som sagt att alla gör sin del.
även i avsaknad av överenskommelser. Men den stora frågan är ju då, varför ska jag göra min del när andra inte gör sin? Det är det stora problemet. Och då kanske man ska säga så här att den här principen funkar bara i vissa fall. Nämligen där det gör stor nytta om många handlar på ett visst sätt samtidigt som det inte gör någon skada, eller ska man lägga till då, innebär en alltför stor uppoffring för mig om jag gör min del. Men frågan är då om klimatfrågan är ett sånt här fall eller inte. Här kan man ju faktiskt tvista så. Vad tycker ni? Ser ni ett bra skäl här till att minska sina egna utsläpp? Eller underkänner ni detta argumentet? Alltså jag undrar bara, hur är det med förebildfunktion? Jag kan ju göra min del också. Så kan jag tänka att sen kommer andra se att det går också att leva så och så. Men kanske det kan jag prova också. Ja, då kommer vi in på nästa argument. Det här med att göra världen bättre. Ja. Ja. För det här argumentet förutsätter inte att det jag gör får några positiva konsekvenser. Är ni med? Argumentet förutsätter att om var och en hade gjort sin del så hade det fått väldigt bra konsekvenser. Men det faktum att jag gör min del, det är inte säkert att det har bra konsekvenser. Det vet vi inte liksom. Men tanken är att argumentet skulle funka ändå då. Jag vet inte om det är... Men jag såg någon liknelse någon gång, någon som liknade det här med att göra någonting för klimatet som att, med att betala skatt. För att det lilla jag betalar i skatt är också betydelselöst egentligen. Ja. Att det liksom, men det tycker jag ändå de flesta att man ska göra, även om de tusen jag betalar in är ju ingenting i Sveriges statskassa. Mm. Ungefär på samma sätt här. Att jag kan minska mina utsläpp. I stora hela är väldigt lite, men... Ja. Alltså, du är väl redan inne på nästa faktiskt. Men, eller vi kanske ja, men det finns de som hävdar det, att det finns en strukturlikhet mellan de problemen då, va? För att betala skatt, om man nu tänker oss att vi hade ett val då. De flesta av oss har ju inget val alltså, men då kan man tycka att de samma sak på rösta allmänna val och så, va? Det kan man också anföra som ett sånt exempel. Men jag tycker inte att analogin funkar perfekt av det enkla skälet att i fallet skatt så har vi redan strukturer och förordningar och överenskommelser på plats. Alltså. Så här är det mer fråga om att då solidariskt göra sin del av någonting vi tillsammans har kommit fram till och beslutat om. Problemet här är ju att här ska man hitta ett svar på frågan, vad bör jag göra i avsaknad av sådana förordningar och lagar och regelverk och så. Det är faktiskt svårare tycker jag. Du säger ju en del att man ska handla som om de vore på plats. Det finns till och med någon, jag vet inte om han sitter i Stockholm, så att han är amerikan eller någonting, som hävdar att ja, men det finns ju goda skäl att tro att sådana överenskommelser kommer att komma till i framtiden. Och då kan man säga att vi som då idag citat bryter mot de här framtida överenskommelserna, vi är fripassagerare nu. Så att därför så bör vi följa regler som ännu inte finns, för att de antagligen kommer att finnas. Det är ett lurigt argument, men jag tycker inte riktigt att det håller kanske. Ja. Okej, nästa argument då, det är att inte bidra till en sämre värld och kanske till och med bidra till en bättre värld. Och man kan säga att din idé då, ja, det är väl att genom att leva klimatsmart så är det ju inte bara så att jag direkt kan bidra till minskade utsläpp genom att minska mina egna utsläpp. Jag kan också indirekt bidra till minskade utsläpp genom att andra tycker att jag är så jävla fräck så att de vill leva precis som jag gör. Men är inte det att övervärdera sin egen betydelse lite grann? Alltså? Nu tror jag i och för sig att... jag tror att man kan påverka andra människor, men jag tror inte att man genom sitt sätt att leva blott och bart kan påverka andra människor.
Men det finns ingen i min omgivning som har börjat käka vegetariskt sen jag blev vegetarian på grund av att jag gjorde det. Alltså, jag har inte sådana tankar om... Däremot när jag satt och gjorde moraltester i P3, gjorde jag 11 års tid. Då har jag fått höra på omvägar och säga att det är jättemånga som blev vegetarianer. För att jag tog upp sådana här djurrättsfrågor och sådär i det programmet. Men då var det ju vad jag sa och inte vad jag gjorde. Jag brukar säga tvärtom ibland, va? Actions speak louder than words. Det är inte alls sant, tror jag. Nej, men jag tror så att vad tror du om det? Du tror att däremot om man bildar små subkulturer där man både pratar och argumenterar och propagerar och handlar på en gång. Det kan säkert ha effekter, men att en enskild individ så att säga minskar sina utsläpp och tror att andra ska liksom apa efter det. Du kanske har lite för stor uppfattning om sin egen betydelse. Nu har vi en kritisk kommentar, tror jag. Ja, men samtidigt så sa du i början där att det är viktigt att man engagerar sig politiskt till exempel, ja, och vad man pratar och säger. Och det kan vi ju se till exempel från handskakning och sådär. Hur en enskild, man säger, enskilt agerande av de som engagerar sig politiskt kan sabotera alltihop. Det ser inte bra ut om Åsa Romson åker i en stor SUV som har en V8. Nej. Och en del tyckte inte att det såg bra ut när Maria Wetterstrand flög till Helsingfors. Nej. I tid och otid för att vara med sin man som var finsk miljöpartist. Ja. Kan man... Men de funkade ju, det var ju dåliga färgtider tydligen. Om jag får komplettera en kommentar här bara. Vissa handlingar kanske också är tal. Att man gör vissa saker som har ett väldigt stort symbolvärde, då talar man genom att handla. Absolut. Till exempel om man talar om att äta vegetariskt men sen själv äter kött eller målar båten med någon giftig färg eller vad det nu är. Då... Exakt. Men min idé är att det är kombinationen av tal och handlingar som är grejer. Och framförallt om man befinner sig i en position då, vilket du tillför här, va? Befinner man sig i en position där man liksom är en offentlig eller halvoffentlig person som propagerar för att vi ska leva mer klimatsmart, så gör man det inte själv. Alltså. Då kommer man ju tappa i trovärdighet. Och så. Men som sagt, tiden går och herregud vad tiden går. Ja, jag får nästan hoppa över de här argumenten om, eller jag får nästan lämna individansvaret nu. Men så, det finns ett argument till, va? Det är att man försöker. Vissa filosofer har med hjälp av något som kallas för moralisk matematik försökt att visa att räknar man rätt, då kan man visa att man faktiskt gör världen sämre genom att, eller sannolikt gör världen sämre. Man utsätter världen för risk, ska man kunna säga. Men då går man in i väldigt intrikata resonemang kring hur man ska räkna på sådana fall där det jag gör inte säkert leder till någonting, utan att det med viss sannolikhet leder till ett icke-önskat utfall och så. Så man skulle kunna använda den typen av argument också. Jag tycker inte att de är helt felaktiga heller. Och då kan man hänvisa till sådana saker som att rösta i allmänna val. Till exempel, då kan man använda den typen av analogi. Varför att det är ju en extremt liten sannolikhet att just min röst fäller utslaget i. Jag kan tänka mig till exempel, tänk om det blir ett amerikanskt presidentval i höst mellan Clinton och Trump. Där kan man ju verkligen säga så att, där kan man inte säga så här, skitsamma vem som vinner. Alltså. Utan världens framtid kan ju påverkas seriöst, alltså, av vem som vinner det valet. Va? Och därför tycker jag att det är jätteviktigt att alla röstberättigade amerikaner röstar. För att det är en extremt liten sannolikhet att just deras röst fäller utslaget, men eftersom det är så mycket som står på spel så skulle man kunna hävda att det faktiskt, man faktiskt har ett skäl att gå och rösta då. Ja, sen det tredje var det även moralisk nedsvärtning, men det hinner vi inte ta upp. För nu är bara 10 minuter kvar och vi har 3 aktörer kvar. Det går ju inte, det kan vi också förstå. Företags- och myndigheternas ansvar tycker jag man kan dra väldigt fort. Det där skrev ju en, jag och Joakim, vi skrev ju lite grann om det i den här boken, hur bör vi handla. Men sen återvände jag och
Göran då till den här frågan i klimatetikboken. Och det är våran bärande idé, det är den här att företag och myndigheter bör göra vad de kan för att bidra till effektiv mitigation med mera. Så länge kostnaden är rimlig och så länge det är förenligt med deras uppdrag. Och då kan man ju tycka, då kan man ju fråga sig det här uppdraget då som myndigheter har till exempel och som företag har, alltså hur mycket handlingsutrymme finns egentligen inom ramen för det uppdraget. Men man kan ju också hävda att de här aktörerna också bör försöka verka för en mer radikal lagstiftning. Alltså. Det verkar ju vara så att upplysta företagare, det verkar ju tänka så här att de verkar ju inte ha någonting emot en tuffare miljölagstiftning om den gäller för alla. För det man inte vill som företagare, det är ju liksom att få ett taskigare utgångsläge. I Göteborg har vi ju sådana här problem, alltså det kanske man har här också med transportsektorn exempelvis. Där utländska eller vet inte, polska eller vad det är för företag, de kör ju på annat regelverk. Alltså. Sen är det ju dessutom så att utländska långtradare som bara kommer i långa pärlband ut från Stenafärjan och sådär in i Göteborg, de betalar ingen trängselskatt. Alltså. Nu är detta väldigt små summor och så där, men man kan tänka sig att många företagare skulle nog säkert tänka det att så länge det råder ett level playing field, så länge andras produktionskostnader också ökar och inte bara mina, så är det okej liksom. För att då får jag ingen konkurrensnackdel av det. Så det här är den bärande tanken så att säga, som vi har då kring företag och myndigheter. Att, om man är kreativ och sådär, så kan man säkert hitta på ganska mycket att göra inom det handlingsutrymme man har. Annars är det ju ganska populärt i vissa kretsar då, att framhålla hur litet det här handlingsutrymmet ofta är. Då, va? Ni känner väl till sådana här race to the bottom-scenarier och så till exempel. Är det någon som inte känner till Race to the Bottom? Ja, det är tillräckligt många för att jag ska dra det snabbt. Ta fallet grisproduktion exempelvis. Va? Är det Danmark som har sån vidrig... Är det va? Sverige är bättre än Danmark? Ja. Okej. Okay. Anta att man har en miljölagstiftning som tillåter att man har... Att man behandlar grisarna väldigt illa och trycker in dem på väldigt små utrymmen och proppar dem fulla med antibiotika och så där. Man har en lagstiftning som tillåter det. Då kan man väldigt lätt visa att även om det är 98% av alla grisproducenter är etiska och ömmar om grisarnas välfärd och så räcker det med att det finns några skrupelfria aktörer på marknaden som gör allt de kan för att minska sina produktionskostnader. Och att vi har en skara konsumenter då som köper det billigaste köttet. Då kommer de här aktörerna att skaffa sig allt större marknadsandelar. Och då har de andra schyssta grisproducenterna, då har de ett ganska enkelt val. Antingen så får de gå i konkurs eller så får de liksom försöka nischa sig mot att bli snälla grisbönder eller ekologiska eller så. Och det kommer inte att gå alltså, annat för ett fåtal. Då blir det ett race to the bottom. Alltså. Då kommer man hela tiden att... Och det enda sättet att ska vi säga, bryta den rörelsen mot botten, det gör då att stifta lagar som hejdar fallet. Så att säga. Men som sagt, det kanske är lite väldigt pessimistiskt att framhålla det allt för mycket. Nu är det bara 5 minuter kvar. Nu tar vi stater. Men är det någon som har någon fråga på företag och myndigheter? Annars finns det ju väldigt mycket sådana här initiativ från företagare. Alltså företagare vill ju helst inte att så här, staten lägger sig i deras verksamhet för mycket, utan man vill ju fixa det själva. Man vill sanera sin verksamhet själva och så kanske man pekar på Kimberley-processen, titta vad fint det gick med diamanterna och Leonardo spelar ju huvudrollen och allting. Så frivilliga överenskommelser så löser vi biffen. Va? Men det verkar ju inte riktigt gå. Alltså.
Men och sen finns det ju gränsfall med greenwashing också. Att de här överenskommelserna ibland kan ha greenwashing-funktioner och så. Ja. Förlåt, en kort bara. Vill du kommentera varför du har kört företagare och myndigheter i samma kategori? Ser du ingen skillnad i att det är liksom olika styrning? Alltså, myndigheter är ju styrda politiskt. Och, ja, visst, det finns stora skillnader. Men det finns också väldigt stora likheter, tror jag. Mm. Men som också skiljer sig lite över tid. Hur likt det styrs eller inte. Det är inte självklart att myndigheter styrs som företag. Nej, det är absolut inte. Absolut inte. Men jag valde att slå ihop dem på grund av likheterna. Jag är medveten om skillnaden också. Är det några särskilda skillnader du själv vill framhålla? Förutom det att myndigheter är direkt politiskt styrda på ett sätt som företag inte är. Ja. Okej, då har vi 5 minuter kvar till stater då. Och då kanske man tänker i första hand på den. Ja, just det. Sen har vi detta bara innan vi kommer in på stater, bara ett snabbt kort slag igen då för de politiska lösningarna. Så då har jag egentligen höra. Slag i slag för hela tiden. Det är ju dubiöst liksom det här med att tro att frivilliga överenskommelser eller frivilliga livsstilsval eller så skulle kunna, alltså att man skulle kunna komma särskilt långt med det oavsett aktör alltså. Så det krävs ju liksom politiska förändringar och det krävs lagstiftning och det krävs andra typer av styrmedel och så. Men, och det för ju in oss på just det med staternas ansvar och så då. Det här kan jag hoppa över. Just det, staternas ansvar. Det finns ju för det första ett argument som jag inte tänkte säga så mycket om egentligen. Varför stater är den viktigaste aktören i sammanhanget. Och det är ju för att stater just har förmågan att stifta lagar. Staterna har på något sätt så stor kontroll över sitt territorium att man faktiskt kan lagstifta och genomdriva lagarna på ett ganska effektivt sätt på detta territorium där man verkar. Va? Man kan liksom mer eller mindre tvinga våra individer och företag att bete sig på ett visst sätt. Men det är också så att staterna har ju möjlighet att ingå avtal då med andra stater. Och Sverige då kan man tycka är särskilt väl lämpade. Inte minst för att vi är så där duktiga på att göra vår andel och så. Vissa tycker till och med att vi är en humanitär stormakt. Det tyckte man i alla fall fram till november 2015. Sen finns det en som börjar tvivla på den uppfattningen. Men det är något som Sverige kan göra då. Så jag tänkte bara säga lite om Sveriges ansvar här egentligen. För att stater generellt sett så har jag redan sagt i det här att jag hade det i inledningen lite någon minut om klimaträttvisa och så va. Att de rika staterna har ju ett ofantligt ansvar här vad gäller att fixa problemet så att säga. Men just Sverige kan man hävda att vi skulle faktiskt kunna gå före. Att vi är på något sätt, och det här exemplet som du framhöll på individnivå. Så att som individer kan vi föregå med gott exempel. Jag tycker nog att det är bättre att tänka så att Sverige som nation skulle kunna föregå med gott exempel. Både det här när det gäller att få till stånd internationella avtal. Så nu har vi givet ett avtal. Vi skrev ju den här boken för att den skulle hinna komma ut innan Paris. Nu är det liksom efter Paris. Och vi kan satsa på grön teknik. Även om jag inte tror att teknologiska lösningar räcker så tycker jag att de är väldigt nödvändiga och viktiga. Att man bör lägga ofantligt mycket mer resurser på det. Och sen föregå med gott exempel. Och nu är klockan 1:01. Jag vet inte om jag hade någon slutsats tror jag också. Ja. Politiska lösningar. Progressiv miljöpolitik. Det har inte sagt så mycket men att det är klart att de av oss som vill verka för en mer progressiv miljöpolitik, det kanske säger sig självt att vi måste ju liksom delvis själva föregå med gott exempel. Eller minst få andra människor att tro att vi lever klimatsmart för att bli trovärdiga då.
Och det kan finnas moraliska skäl att leva klimatsmart redan nu. Både företag och myndigheter har möjlighet att göra en del redan idag inom ramen för sina uppdrag. Men behöver hjälpa politiken och Sverige bör gå före. Det är väl de här slutsatserna då. Det är ju väldigt sådär försiktiga och ganska trista slutsatser, visst är det? När det hoppas på något mer radikalt. Ja. Ja. Jag bara funderar på den här sista punkten. Att Sverige bör gå före. Alltså Sverige är ju ett väldigt litet land internationellt sett. Och det spelar kanske inte så stor roll vad vi gör. Det är liksom lite samma situation som en individ. En individs förändring spelar inte någon stor roll för det större. Men du menar att det är skillnad här när en stat går före, så att säga. Ja, jag tror att det är skillnad. Av flera olika skäl, men jag kan bara ge ett skäl. Det är ju intressant att om man tittar på sådana här internationella organ som FN och så, va, så sitter ju liksom Island, 250 000 invånare, och Kina och Indien 1,3 miljarder invånare. De har liksom en plats var i vissa organ. Det är ju ganska häftigt. Och då kan man ju tycka att Island har ju en oproportionerligt stort inflytande då över vissa frågor relativt sin befolkning, och även Sverige. Så att i och med att avtalen då, till exempel om vi tar frågan med avtal, det avtalen är det nationer som ska komma överens om, och då är man liksom en aktör liksom helst, och då kommer man att höras och synas. Sen får man ju tänka också på att runt om i världen så finns det ju många, det finns ju väldigt många som vill, som kanske väntar på att någon annan ska gå före och visa att det går. Och det är en fördel att Sverige är just så litet. Dessutom har ju vi en del sån här fuskhjälp av vattenkraften och så också som skulle kunna utnyttjas. Så att att vi är små kan faktiskt vara en fördel just i den frågan. Vad är förebildsfrågan alltså? Jag tror att vi måste avrunda här. Jag ser att det är många frågor, men vi skulle ju sluta klockan ett på det sagt här. Så att är det några fler frågor och kommentarer så sparar vi dem till eftersitsen. Och den börjar i princip nu på en gång. Vi ställer i ordning här, om det är någon som behöver gå och ta en kort promenad i omgivningarna så gör vi det. Men annars kör vi igång i eftersitsen ganska så snart. Vi tackar Bengt!